Yeah. Queen! Slay girl, you slay! Okej, bra. Då har vi sagt det. Då vet vi om att jag slay. Som ni vet, jag är ju faktiskt drottning av att testa mensskydd. Jag har ju testat, ta mig satan med allt. Alltså jag har testat så mycket. Menskopp, menstrosa, tygbinda, menssvamp. Vad finns det mer? Ja, om det finns något annat så har jag säkert testat det. Men det finns då en till grej nu som jag har sett som jag ska testa idag. Så det här blir en Lucky testar soft tampons. Tada! Alltså det här såg jag att det fanns på en hemsida som heter Lastly. Och då kände jag bara direkt, alltså jag tror till och med att det var någon av er som taggade mig och bara, du måste testa. Jag antar att det är liksom engångsartiklar, men de är soft. Alltså det är som en liten svamp. De kostar 189 kronor för 10 stycken. Så ja, det är väl dyrt. Men de ska liksom vara så här easy insert, stringless freedom, easy to remove. Alltså det ska vara, för att jag vet inte, tamponger kan ju ibland vara, det hänger ut någonting och man känner en liten hård grej där inne, bla bla bla. Så att det här är som en liten svamp, alltså dock blir jag så här. Är det här bra? Men så jag ska testa. Så där ser de ut. Jag vet egentligen inte när man ska använda dem så här. Alltså varför man just, för att det finns ju vanliga tamponger. Men ja, det står ju lite så här att man kan, om man ska dansa, man behöver liksom kunna känna sig free. Helt enkelt testa, det kan ju vara en skön, ett skönt substitut till tampong. Och så antar jag att man får bara ha i den i 4 timmar för man kan ju få tamponsjukan. Nej men alltså, rumpan syns i spegeln. Så, jag ska ta ut min vanliga tampong som jag har i nu. Alltså det är aldrig härligt att dra ut en tampong. Alltså det är aldrig härligt. Hoppas att det kommer bli lite mer härligt med de här då. Och jag är på dag 3 av min, eller 2. Ja, jag är i alla fall inte första dagen. Men ska man typ blöta den eller någonting? Så här ser den ut. Sen ska man liksom kunna ta in, alltså jag antar att man sätter in den så. Och sen ska man liksom kunna in i fingret där och dra ut den så. För det finns en liten spännande. Alltså det är ju också, det finns inga instruktioner på svenska. Det finns bara på engelska. Ideal for hygienic intercourse. Hygienic intercourse? Vänta, jaha, så man ska kunna ha samlag med den eller? Hygienic skin friendly material. Perfect ergonomic shape. Dermalogic and clinically tested. Det är liksom det enda som står. Sen står det liksom, det är bara, köp den här och kör upp den. Jag köpte den nu, jag kommer köra upp den. Så det är så det är. Läskigt, kör in den här i snippan nu, tycker jag. Då provar jag. Men gud, man verkar verkligen kunna gräva in den typ. Alltså det är ju en svamp. Jag har ju testat med en svamp förut, så att nu är den i mig. Känner den absolut. Och det är inte härligt tror jag. Det är så torrt här. Alltså snippan är så torr, hörrni. Det är läskigt, för att nu är den där inne. Och jag vet liksom inte, det finns ingen garanti på att jag kan få ut den. Men när man har tampong, valet tampong, då är det alltid ett snöre. Då är det en garanti, jag kan alltid dra i snöret. Det här, jag kommer få in och gräva. Jag har ingen pojke nu som kan gräva där åt mig om jag inte hittar. Så jag vill Linnea komma hit. Och det kan inte vara härligt för henne. Jag känner ju den absolut inte någonting nu. Och det är väldigt skönt. Ja, så jag tänker att nu har jag i den tills jag märker, alltså kanske 3-4 timmar. Tills jag märker att nu börjar det läcka. Eller tills jag märker att, eller tills liksom tiden har gått ur. Och jag tänker inte ha en binda. För nu är det här ett test. Vad roligt, alltså vad spännande. Nu ska jag sätta mig och gibba lite. Och hörni, jag har ju skaffat, det måste ni veta. Jag har skaffat Twitch. Så in och följ mig på Twitch. För att nu gamar jag. Man vill inte se här i mitt badrum för det ligger använda mensbindor här och grejer. Jag vill säga använda tygbindor som håller på att marineras. Men kolla, alltså jag kan också visa er. Jag satte ju upp det igår med Linnea. Jag lägger in ett klipp här. Nej, det är helt, jag lägger den här. Nej, nu får det vara bra. Nu får jag släppa den där karln. Nu ska jag vara, nu är det nog jättebra. In i det där alltså. Fan. Fan, jag har den här. Släng. Nej. Vänta. Ska du ha den då? Jag kan behöva någon. Nej. Det här går inte. Okej, vänta. För det är i lådor där. Oh my god. Alltså två tjejer verkligen. Okej, och nu till det roliga då. Oj, den är till och med lite böjd. Oj! Men det är nice va? Trevligt, ja. Nu känner jag bara, nu var jag bra igen. Jag känner det blir mycket bra. Det var bra. Alltså, är de dumma? Så här mycket beskrivning till en liten skärm. Jag måste kunna vinkla ner den. Den är helt... Men alltså, man måste ju kunna vinkla. Det finns väl... Lite inställningar bakom, så man kan göra... Det står att du ska kunna skjuta fram och tillbaka den. Tänk om man råkar bryta någonting för att man gör fel. Mm. Jag vågar inte. Ska det vara med den kraften, verkligen? Ja, bra.
Okej. Verkligen två tjejer igen. Det tog sån tid. Jag vågar inte. Okej, ja men vad bra. Ja, okej. Hur lång tid tog det där? Massa fett på hela skärmen nu. Men du sitter helt... Va? Men så här blev det! Skitdåligt och massa sladdar, men liksom, och det är så mörkt här inne. Det funkade i alla fall, och jag streamade hela kvällen igår, jag är jättenöjd. Men sen då satt jag här, och så hade jag min skärm här, som jag spelar på. Jag hade en datorn här som jag streamade ifrån, och så redan så här gamergirl-choklad. Jag ser fan vad äckligt. Kontroll och sen hade jag min mic, så det var bra ljud. Alltså jag kände bara, fy fan vad... Blurrar den här, alltså jag pallar inte med mig själv. Glöm inte det när du redigerar, Louise. Då är liksom alla mina viktiga lösenord uppe här. Ja. Det där är sånt där som man... Ja, så nu ska jag låta den här grejen vara i. Det känns bra. Hoppas att den läcker. Jag hoppas inte att den läcker. Oh my god, hörni. Jag har gamat alltså jag har gamat i 6 timmar, tror jag. Ja, jag har ett blåmärke här också. Ni vet, ni som vet, vet som jag sa förut. Ignore that. Det ser ut som en liten skäggstubb. Alltså jag tror att den har varit i för länge nu. Men jag ska ta ut den och se. Men den har inte känts någonting. Det känns som att jag inte ens liksom... Och den har inte läckt heller. Det känns som att jag inte haft i någonting. Alltså om det här funkar så blir jag så glad. Alltså det är inte ett enda läckage. Men tänk om jag typ så här inte får ut den nu. Okej, jag ska kissa först bara. Så wow, okej. Nu ska jag få ut den bara. Det här tycker jag är svårt. Ja, jag fick ut den. Och den, jag antar att man slänger den för att... Ja, jag antar väl att man slänger den. Eller kan man liksom göra rent den och köra igen? Nej, jag slänger. Ja, men alltså, wow! Det funkade, alltså, ja, det funkade bra. Jag tänker att jag ska ha i den imorgon också när jag spelar, alltså man bara... Nu vet jag, alltså nu är man... Ja. Jag tänker att jag ska ha i den imorgon när jag poddar. Men god morgon! Dag, hörni. Oh, ny härlig soft tampon. Jag ska in och podda. Alltså jag har sov 6 timmar i natt. Unboxing! My tampon! Så den ska in nu. Vi ska se om den kommer läcka för att jag kommer att ha mycket mens idag. Det känns som att jag har mensvärk. Jag ska in och podda i alla fall, som jag sa. Trycker vi in den här goda grejen? Det är inte här att trycka in, det måste jag i alla fall säga. Ja, absolut. Lite tört. Ja, känns så där, men nu ska jag in och podda. Och då får det vara så. Gud, kul att alltså varenda klipp är här inne i badrummet. Men det har gått några timmar, jag har nu poddat med Carl. Och det känns som att det har kommit lite nu. Alltså, vet, alltså en tampong kan man ändå liksom lita på i 4 timmar. Men nu, alltså en svamp, du vet, jag testade i förra svampvideon. Då sa jag att om man spänner magen så känns det som att det kan tryckas ut. Men vi ska se om det har kommit något i trosan. Nej. Det har inte det. Alltså... Jag känner bara, är det här revolutionerande typ? Det känns mycket mer skonsam att ha den där inne för att den är formbar. En tampong är ju inte formbar om ni fattar. Den bara är ju där hård och liksom. Förvånad absolut. Inte ett sånt här läckage än så länge. Så jag vet inte hur mycket jag blödit. Men då tänker jag, då får du vara kvar en stund då. I was born to... Okej, hörni, jag är out and about once again. Och har i en sån här soft tampon igen. Alltså jag tycker att det funkar skitbra. Så nu är jag mer så här, är det där materialet verkligen bra för snitt? Alltså det är väl någonting jag kanske känner att jag undrar. Men annars känner jag bara att jag är jättenöjd än så länge. Alltså det är typ det bästa jag har haft. Det är väl nu synd att man köper liksom 10, alltså det är dyrt om man köper 10 packor liksom. Det känns liksom inget, man känns fräsch hela tiden och den läcker inte. Jag förstår inte hur det går till. Men idag är dag 4 på mens och då brukar jag ibland få liksom ett svall. Att det går liksom, att det blir, att det kommer mycket. Så vi ska se hur det går idag. Okej, okay. Jag har tagit en everything shower och more everything okay, very good, yes. Alltså fan, jag hatar mitt blåmärke. Det ser så jävla äckligt ut, som ett litet getskägg. Ah! Men, strip. Nu har jag, alltså fan vad äckligt det är här. Alltså jag pallar inte så någonting. Jag kom på det, jag bara, alltså för nu har jag, så att jag satt i en i morse och sen kom jag hem och så här, har chillat och lagat mat och så här. Och så bara kom jag på det, bara, men gud jag har ju den i, alltså jag har glömt att den var i. För att man känner ju verkligen inte den, alltså jag var tvungen att liksom gräva in fingret långt, kan jag säga. Alltså sån här bit bara liksom upp verkligen, är det någonting där? Och kände liksom toppen av en skumgummi grej. Så jag kände bara, jag måste ta ut den nu, för det var alltså, herregud liksom. Jag måste pressa tror jag. Oh my god. Åh, det är absolut svårt att få ut den. Jag får inte ut, kan jag säga. Åh, herregud. Oh my god, alltså. Livrädd där ett tag. Alltså, verkligen. Jag kände bara att den är fast. Den lever sitt liv och har emot sig. Utan att betala hyra, kan jag säga. Nu är jag på dag 4 av mensen, tror jag. Jag undrar, eller dag 3.
Nej, 4 tror jag. Alltså jag undrar om jag ens ska ha i något mer skydd, för det var inte alls mycket på den där och jag har ändå, ja, hela dagen ju. Okej, så vad tyckte jag nu då om dessa soft tampons? Ska vi betygsätta, tänker jag, 1-10. Jag höll på med dem i 3 dagar tror jag det var. Jag skulle ha gjort det på första dagen på mensen, men jag känner ändå att jag fick ändå en ganska legit liksom. För jag har ändå haft mens de dagarna. Alltså ni hör, de borrar. Alltså det får ni bara ta, för de slutar inte borra. Jag har väntat för att de ska sluta, de gör inte det. Och jag kollade också att de finns ju också, jag bara googlade soft tampons, de finns ju överallt. De finns på Apotea och ni vet såhär. Så det är ändå en, jag först tänkte såhär, det här är bara någon produkt som liksom har kommit ut på TikTok typ. Men det är en liksom rimlig produkt som finns ute på marknaden som heter soft tampon. Och alltså jag skulle på riktigt faktiskt vilja ge, alltså jag vet inte, men nu vinner alltså, nu vinner. Av alla jag har testat så vinner soft tampons, för att jag vill säga 10 av 10. Alltså shit, alltså är det då att jag har hittat liksom det ultimata eller? Det finns väl någon nackdel såklart, och det gör det med allt. Och det är ju att man måste slänga dem direkt, och då, alltså de är dyra. Och sen så också att man behöver gräva. Det såg ni. Och sen kanske förlösa ut den. Nej, men det var inte, alltså, det var inte så farligt alltså. Men det kunde vara lite trixigt att liksom så här, fan, man fick pressa nästan. Men alltså det är typ värt det, för att det var så, den kändes inte. Alltså jag kände bara, jag kommer använda de här igen. Jag kommer nog ta med de här till Thailand också och typ ha dem när vi, ja, för jag kommer ju ha mens en gång där. Så fett värt. Dock måste man tydligen ta ut dem om man har haft samlag eller om man har badat med den. Då måste man ta ut den direkt, för annars antar jag att det kan bli infektion. Men annars, 10 av 10. Alltså wow. Alltså har man liksom, alltså jag älskar nya mensprodukter. Det är så jävla nice. Jag skulle rekommendera er att testa. Alltså man kan alltid testa liksom. Dyrt, men kan vara värt om man vill ha en skön mens. Så tack för att ni har kollat idag. Vi ses igen. Ja, men jag vill nog ändå säga kanske nästa vecka. Jag tror det kommer upp en video nästa vecka. Men jag har lite torka på idéer. Kan inte ni skriva lite videoidéer till mig, så jag kan bara få lite inspiration. För jag känner att jag har torka. Det kanske bara blir en vanlig vlogg eller någonting. Jag vet inte, men vill folk se det då? I don't know. Okej, tack för att ni har kollat. Puss och kram. Hej då.